Kan du berätta kort om inriktningen på er nya jobbpolitik? Så jag skulle vilja säga att det finns två viktiga delar i det här. Det är ett väldigt starkt fokus på de små företagen och deras villkor. Vi vill ha fler företag som vågar växa också. Så det är ett starkt fokus på det. Den andra delen är att vi vill investera i de delar som gjort Sverige framgångsrikt. Att investera i idéer och kunskap. Att investera i människor. Att se till också att investera i de jobben som vi ser växa fram. Det är tjänstesektorn, vi ser den gröna sektorn, miljön, där fler och fler jobb. Och inte minst den kreativa ekonomin, mode, design, musik. Det är också branscher som växer och viktiga, besöksnäringen. Varför är jobbpolitiken så viktig för socialdemokratin? Den är viktig därför att vi fokuserar på jobben just nu och på den näringspolitiska delen i vårt jobbrådslag inledningsvis. Alltså det jobbskapande. Ska det bli välfärd, ska det bli jobb, så måste det vara någon som anställer. Och det är det som är del ett i vårt jobbrådslag. Och sen i del två så kommer vi in på mer traditionell arbetsmarknadspolitik och också i ersättningssystem och så vidare. Det som gjort Sverige rikt är ju att vi har laddat både varor och produkter, men också människor med kunskap och idéer. Det är det som har gjort att vi hela tiden kunnat hävda oss internationellt. Så därför har det varit ett starkt fokus kring de frågorna. Sen ser vi också att Sverige befinner sig på en resa. Sverige är allt mer ett land där fler och fler av företagen som tillkommer är små och medelstora. Och ska vi klara vårt absolut viktigaste mål, arbete åt alla, full sysselsättning, ja, då måste vi omfamna entreprenörskap och företagande, se att det är där jobben kommer. Vad tycker du om den borgerliga regeringsinsatser för att skapa nya jobb så här långt? Ja, man har ju egentligen inte gjort så mycket. Jag skulle brukar vilja säga att det är väl naturligtvis konjunkturen som har dragit väldigt mycket de jobb som har kommit. Och de insatser man har gjort, de har varit generell karaktär som har fått till följd att man har inte ändrat kön på arbetsmarknaden. Utan de som är svårast arbetslösa och står längst ifrån, de finns fortfarande kvar utanför i arbetslöshet. De har man inte kommit åt, och det kommer att vara en väldigt viktig uppgift för oss att se till att de också kommer in på arbetsmarknaden. Avslutande fråga, jobbtoppmötet den 12 maj, vad kan vi förvänta oss? Spännande möte skulle jag säga, där vi överraskar lite grann tror jag också, att vi ägnar oss åt så mycket just företagande och näringspolitik och just det jobbskapande, och det är precis det som är meningen. Också det kommer bli ett avstamp inför framtidens stora utmaning för oss, det är hur ser vi till att stötta de människor som står längst från arbetsmarknaden, hur stärker vi arbetslinjen, hur ser vi till att arbetslivet också blir bättre för människor så att man orkar jobba ett helt arbetsliv. Så att jag tror att det viktigaste är att vi tar ett delavstamp i det viktiga arbetet att nå arbete åt alla, och där vi omprövar nyfiket, nya lösningar och nya idéer på framtidens jobb.